God kväll och varmt välkommen till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Klockan har hunnit bli rätt så sent. Jag känner att jag är rätt så sömnig nu. Men eftersom det är en stund att sitta och vila i ordet så kräver det inte någon större ansträngning mer än att jag ska vara här. Närvarande. Jag tänker att det är skälet till att det också är möjligt. Det är möjligt att göra så många inspelningar om dagen. Därför att i varje stund så är jag närvarande i det jag gör. Jag tänker inte på scen och att jag har en text också som ska skrivas och ditten och datten och utan var och en sak koncentrera mig på medan jag gör det. Det är ett skönt sätt att leva. Och faktum är att det är ett sätt som är väldigt produktivt. Att vara närvarande är väldigt produktivt. Förlåtelse utan gräns. Och texten är ur första Petrusbrevet 3:8-9. Och den lyder så här. Till sist ska ni alla leva i endräkt och inbördes förståelse. I broders kärlek, barmhärtighet och ödmjukhet. Löna inte ont med ont eller skymf med skymf, utan tvärtom, välsigna. Ty ni är själva kallade att få välsignelse. En kort och mjuk och skön text inför kvällen och natten, känner jag. Jag bara tänkte på de här sista orden här. Löna inte ont med ont eller skymf med skymf, utan tvärtom välsigna. Ty ni är själva kallade att få välsignelse. Jag bara tänkte på och det är på något vis faktiskt det är en metod som jag aldrig har tänkt på. Att om det är någon som på något sätt gör mig ont eller skymfar mig eller någonting. Så jag tänker så här. Det är lätt att säga, alltså om man bara har med löna inte ont med ont eller skymf med skymf. Då är det ungefär som att nej, jag förstår det, jag ska liksom vända andras kinden till. Men hur enkelt är det då? Vad ska jag göra av det jag känner då? Om jag känner mig skymfad, vad ska jag göra av det då? Jag ska inte kasta tillbaka det. Och jag ska inte slå tillbaka. Vad ska jag göra med känslan? Ont.
så? Ska jag svälja den bara och låtsas som att jag inte kände någonting? Att jag inte blev arg? Ska jag låtsas att jag inte känner mig på något vis hånad och skymfad eller vad nu, vilken känsla det är? Ska jag bara låtsas som det rann av mig när det inte gjorde det? För det är en sak att säga det, att ja, men du ska inte lära något mot. Nej, okej. Men jag ger mig då en metod hur jag ska hantera de känslor som kommer upp när någon gör något ont mot mig. Ja, och det fick vi ju här. Välsigna. Ty ni är själva kallade att få välsignelse. Jag är en människa som känner mycket känslor. Vad jag känner, vad jag själv känner. Så jag är i väldigt djup kontakt med mina egna känslor. Så jag, mitt hjärta kan börja bulta i 190 när jag sitter och lyssnar på någonting. Och det väcker både det ena och det andra. Och då är det också väsentligt, tänker jag, att men vad ska jag göra av det då? Det är viktigt att ha ett det räcker inte, tänker jag, när vi satt med människor. Gör inte så. Okej, hur ska jag göra istället? Berätta det för mig istället. Berätta hur jag ska göra och inte vad jag inte ska göra. För det hjälper mig inte. Det är ingen strategi. Och det tänker jag att vad fint om jag tänker att faktiskt att ja, men det funkar egentligen, i alla fall för mig, att om jag tänker att någon människa gör något elakt mot mig. Om jag då vänder mig åt Gud och säger, snälla Gud, välsigna den människan. Så tänker jag att det är ett bättre alternativ än att jag slår tillbaka. På något vis så lägger jag då, känner jag i alla fall för min egen del, då lägger jag den känslan hos Gud. Här, ta den. För den gör ont i mig. Och den gör mig ledsen kanske, och den sårar mig. Men jag har också en erfarenhet, i alla fall nu som vuxen, av att när jag någon gång har gett igen, om man säger så, slått tillbaka, inte fysiskt men med ord, så har inte det heller känts bra efteråt. Det har på något vis gjort det dubbelt så ont. Först det onda som kom utifrån och sen det onda som kom ur mig. Det blir dubbelt så ont. Jag har kommit på att jag mår inte bättre av att om någon säger något taskigt till mig och så säger någonting taskigt tillbaka. Jag mår inte bättre av det. Det var precis i stunden så blev det en kort, väldigt kort, skön känsla av att jag har fått ur sig det som liksom kom emot en och som jag i alla fall då tog emot. Men i en stund senare så blev det som sagt dubbelt ont i magen. Jag tänker att det handlar inte om att man ska stå och ta emot en massa dumheter och folk måste bete sig illa mot en. Det är inte det. Det är bara att hämnden inte lönar sig inte. Och
jag tänker att ibland lönar det sig inte heller att slå tillbaka, för den andra fattar inte att den gör någonting som inte den borde göra. Att det där var inte snällt gjort, det där var faktiskt taskigt. Jag tänker också att lyfta upp en människa inför Gud och be Gud välsigna den. Är ett sätt också att önska en förlåtelse för någon som man inte själv klarar av att ge. Jag kan känna till exempel att ibland förmår jag sa ibland, inte alltid, men ibland förmår jag i mina bästa stunder, så förmår jag till exempel att be för terrorister. Och då menar jag be på ett uppriktigt sätt. Ibland i mina allra bästa stunder så förmår jag be för terroristerna och någonstans, snälla Gud, välsigna dem. Därför också känslan av att jag kan aldrig nå fram genom det. Den svärta som har lagt sig runt hjärtat och runt sinnet. Jag når aldrig igenom där. Alltså. Det finns inte en chans. Men Gud, du kan. Du kan. Han uppmanar här Petrus till att leva i endräkt. Sånt intressant ord som man inte använder. Endräkt. Egentligen rätt så, alltså det säger väldigt mycket, väldigt billigt, en dräkt kan man säga, i en klädnad, samma kläder som i andedräkt, en klädnad, i en gemenskap, i en kamratanda, i solidaritet med varandra, inbördes förståelse, i broderskärlek, i barmhärtighet och ödmjukhet. Det är inte enkelt, för att vi människor är så olika. Vi tar illa virus av olika saker och vi uttrycker oss på olika sätt och utan att mena någonting illa. Det tänker jag ibland på, till exempel när jag kan höra yngre människor ibland och så. Alltså hur tilltalar de varandra? Hade någon sagt så att de hade blivit, alltså, va? Och om jag då inte har någon förutfattade mening utifrån min generation, utan faktiskt ställer till exempel mina barn frågan, så blir du inte ledsen för det där? Eller? Ja. Så är det också att inse att vi kommunicerar på olika sätt. Och det som är laddat för mig är helt harmlöst för någon annan. Det bara, vadå? Nej, som det är. Ja, det har jag hört. Ja. Så, jag också kommer ihåg att det landar på olika sätt i oss. Beroende på egna erfarenheter. Det är som sagt inte enkelt. Och jag tänker, för att det ska vara möjligt, för att vi ska kunna leva i en gemenskap som är fridfull och lugn, då måste vi också hela tiden förlåta varandra, för att vi ibland också omedvetet sårar varandra och gör varandra illa utan att vi ens hade en tanke om det. Vi visste inte ens om det. Det är en av de saker som jag har pratat väldigt mycket, eller inte väldigt mycket, men jag har pratat om i, när jag har grupper och liknande, att men våga säga att jag blir ledsen nu. Det där sårade mig. För det kan vara så att jag säger någonting eller gör någonting utan någon avsikt överhuvudtaget att såra.
Och så på något vis så är det någonting jag säger eller jag formulerar mig så att den andra ändå blir sårad. Och istället för att gå omkring och bära på det och låta det bli en bitterhet och svida i magen och det gör ont och allt möjligt, säg det med en gång. Våga stå i den känslan så jag vet vad, nu blir jag ledsen. Blir du vad då? Gärna du sa sådär, oj, jaha, vad beror det på? Och så kan man vara medveten om det nästa gång. Annars blir det till slut att man trippar omkring på tå också. För att man inte vågar säga någonting för att man hela tiden är rädd att såra någon. Det är en av de saker som jag verkligen känner att jag är väldigt, väldigt tacksam för att i de gemenskaper som jag har varit i under några år, systergemenskaper, så är detta någonting som vi verkligen har praktiserat. Det är att var och en äger sitt. Och att var och en också har ett ansvar att säga att det här, när du sa så där så väcktes det här i mig. Inte att säga, när du sa så sårade du mig. Utan, när du sa så väcktes detta i mig. Och att våga sätta ord på den smärtan eller vad det nu var som väcktes. När en gemenskap har blivit bra på det, så blir det ett lugn i den gruppen på ett sätt som inte sker i andra sammanhang. Man lär sig kommunicera på ett nytt sätt. Man lär sig att lita på sårbarheten som en väg. Att alla människor tål att höra sanningen. Då hinner liksom ingenting heller ligga och bubbla och gro till sig och bli större än vad det var. Och det, man går inte omkring och har ett ont agg till någon annan liksom. För att man tyckte att den var dum. Och så vet den inte om det, så den kan inte ens rätta till det och be om ursäkt. Och jag tänker att det är ett nytt sätt att förhålla sig. Och jag skulle gärna se en spridning av det sättet att kommunicera. För det underlättar väldigt, väldigt, väldigt mycket. Men det kräver några år att man får också praktisera det. Tillsammans med andra som är bra på det. Som kan då hålla liksom plats för misstagen på vägen. Om man sa så. Men då blir där en annan förståelse i gruppen. Sårbarhet öppnar för genuina. För en mycket djupare och mer genuin kommunikation. Och varsamhet med varandra. Och när en människa har modet att också säga att nu blir jag ledsen. Istället för att slå tillbaka. Så är det också en sorts avväpning i det. De allra flesta människor rent instinktivt vill ju inte göra någon illa. Så det i sig måste jag säga. Att ha lärt mig att kommunicera på det sättet. Och leda grupper på det sättet. Det är verkligen en välsignelse för oss alla. Kontrasten däremot blir så oerhört stor när man då kommer ut i andra sammanhang och i grupper där man inte alls pratar på det sättet. Då blir det en sån jätte... Oj, ja, just det, ja. Så var det visst inte överallt. Och då ser man också att ja, men det här ena leder bara till fler konflikter, men det här andra... Det leder faktiskt till helande och mycket bättre relationer. Ja. Kvällens sista sändning. Förlåtelse utan gräns. Tack för idag. Hej.